Det är en väldigt behärskad och allvarlig stämning i och kring tingsrätten. Jag tror de flesta här är väldigt tagna av Breiviks uppträdande i rätten. Hur uppträder han då? Helt utan känslor och rörelse. Han har talat om också att han erkänner inte den här domstolen. Och han erkänner inte domaren i målet eftersom hon är väninna till Gro Harlem Brundtlands syster. Vilket skulle betyda? Ja, det skulle visa då på den mångkulturella påverkan på målet. Jag vet inte riktigt hur han har tänkt sig det. Han hävdar också nödvärn när det gäller själva de 77 morden.